Vart är du, Mack? Jag står i trappan. Ja, du står här. Ja. Tror jag vi har en på golvet här inne vid glassidan. Jag gör så här. Gå in och planta. Lever han? Nej, han är död. Jag är en till där. Jag pushar honom. Ja, ja, mina ben är borta. Oh shit. Jag drar en granat på honom. Ja, gör det. Oh shit, den slutar. Han är en till 7. De är två. Ja, jag drar en nade. Jag backar, de spred ut sig. Skjutskudd. Jag backar, en sprang höger. Jävlar vad de jagar mig. Jag måste hila lite, jag har inga ben. Jag är klar, jag är klar, jag är klar. Ja. Men de är två kvar där nu så. Vart är de? Bakom boilers eller? Ja. En sprang bakåt i glass och en sprang ner höger in på vår. Jag är borta när de stryper nu. Ja, det får hila. Han springer borta. Jag kommer smyga upp. Stryper. Jag hör dem där ute. De går runt. Spoilers. Jag ser en av dem. De är under de här plåtgrejerna där. Under. Båda är där, samma ställe. I mitten av boilersna eller? Mitten, ja. Jag tror jag fick en av dem. Det är en kvar. Han är död. Jag är på rafters. Ja, jag trillar ner. Fuck me. Det ligger två döda här. Ja, men det var, de var tre. Jag hoppar på rafters. Vem är nere på golvet där? Jag är nere på golvet. Ja, jag hoppar på rafters. Jag är längst bort på rafters. Ja. Två ligger döda här i alla fall. Jag dödade en in. Jag tror jag dödade en inne där i. Ja, här är en död. Det är tre döda här. Ja, okej, okay, det var alla. Det var yes. Vem var det här? Det var Supermack. Det är din. Och det här var Supermack också. Gör så här. Ta hans armor och hjälm här. Den där killen. Du behöver ha de här runda glasögonen också om du inte har. Jag har ett par runda. Ja,